Med min inspelning om straffrättsliga påföljder. Jag har pratat om de så kallade straffen i två separata filmer här. Och nu går jag vidare med det som jag valt att kalla övriga påföljder, som alltså ingår i det större begreppet straffrättsliga påföljder. Straffen är ju böter och fängelse. Det är de som det uttryckligen står om i brottens olika straffskalor. Där står det antingen böter eller fängelse, eller både och. De övriga påföljderna kan man välja som ett alternativ till fängelsestraffet. Och den första sån påföljd som vi ska prata om här, det är den så kallade villkorliga domen. Där på något sätt man får en ny chans, är ju innebörden av det här. Där det villkoras att om du sköter dig så slipper du fängelsestraffet. Ja, det kommer vi titta lite grann på. Vi befinner oss i 27 kapitlets första paragraf, där vi har, hela 27 kapitlet handlar om påföljden villkorlig dom. I första paragrafen så har vi någon form av grundförutsättning för att kunna utdöma den här påföljden. Och det är att domstol kommer fram till att det här brottet har ett så högt straffvärde så här skulle man kunna välja fängelse. Om domstol kommer fram till att nej, men det räcker inte för fängelse utan här är ett brott där man bara ska utdöma böter, då kan man inte heller välja villkorlig dom. Så det här är som ett alternativ till fängelsestraffet. Om domstol bedömer att det här inte är så pass allvarligt brott så att fängelse är aktuellt, då ska man bara välja böter. Om man däremot kommer fram till att ja, men det här räcker för fängelse i vanliga fall, då kan man istället välja villkorlig dom. Och det här framgår av 27.1 brottsbalk. Rätten får döma till villkorlig dom för ett brott för vilket påföljden inte bedöms kunna stanna vid böter. Vissa brott har ju inte böter i straffskalan. Andra brott har ju både böter och fängelse i straffskalan. Och det är då det kan bli aktuellt att välja villkorlig dom. Om ett brott bara har böter i straffskalan så går det ju inte heller, för då kan ju inte domstol komma fram till att det brottet förtjänar i vanliga fall då fängelse. Och därför kan man inte heller välja alternativet villkorlig dom. Däremot, ja just det här är en del av frivården ska jag säga, också ett begrepp som vi kommer använda lite grann här. Däremot är det så att man kan och man ska faktiskt från domstolshåll kombinera den villkorliga domen med dagsböter. Så att det är inte så att man inte får välja böter också. Men om man bara väljer böter, väljer och väljer. Vi ska prata, när vi kommer fram till det i den här lektionsserien om val av påföljd och straffmätning, så kommer ni få mer information om hur det går till när man väljer påföljd. Men om domstol kommer fram till att bara välja böter, då kan man inte kombinera det med villkorlig dom. Men däremot om man kommer fram till att det här borde vara fängelse, då kan man istället välja villkorlig dom. Och då kan man kombinera det med dagsböter. Och man ska alltså göra det också. Det krävs någon omständighet som talar emot för att man inte ska välja att kombinera villkorlig dom med dagsböter. En sådan omständighet kan till exempel vara att man som den dömde accepterar det som kallas samhällstjänst. Samhällstjänst innebär att man jobbar oavlönat med någonting som samhället behöver hjälp med. Då kan man se det som en omständighet som talar för att man ska slippa dagsböter. Då kan man alltså få villkorlig dom i kombination med samhällstjänst istället. Men det är någonting som den dömde behöver på något sätt acceptera, det här med samhällstjänst. Och om man accepterar det, då ökar sannolikheten att man slipper betala dagsböter. Det här framgår av 27.2 och 38. Kanske kolla lite grann på 38 där också. För jag kommer att prata om det här med samhällstjänst vid fler tillfällen. Jag tror att det är det. Villkorlig dom ska förenas med dagsböter om inte ett bötesstraff med hänsyn till skyldighet att fullgöra samhällstjänst eller andra följder av brottet skulle drabba den tilltalade allt för hårt. Eller det finns andra särskilda skäl mot att döma till böter. Där hade vi en koppling då mellan 27 kapitlet och 30 kapitlet, val av påföljd. Yes, vi går vidare.
När man döms till villkorlig dom så döms man till en 2-årig prövotid som innebär att man under de 2 åren är fri. Man är alltså inte frihetsberövad på kriminalvårdsanstalt som man är när man har fängelse. Det betyder inte heller att man har liksom någon elektronisk fotboja eller något annat sånt där. Elektronisk fotboja har jag ju pratat om som ett alternativ för väldigt korta fängelsestraff. Utan villkorlig dom, då lever man fritt i samhället under en 2-års prövotid. Om man sköter sig under de här 2 åren så slipper man sitt fängelsestraff. Om man däremot missköter sig på något sätt, kanske begår nya brott som man döms för, ja då kommer man liksom dömas för både det nya brottet och få straff för det då, kanske fängelse. Och man kan också få då ett hårdare straff där då för att man får sitta av tid som man egentligen skulle haft som villkorlig dom. Istället med då det där fängelsestraffet, som fängelsestraff istället. Och det här framgår 27.3, att man har en 2-årig prövotid. Ja, 27.4, under den här prövotiden så ska man vara skötsam och försöka skaffa sig egen försörjning. Oj, där kom min diskussionsfråga lite för tidigt. Ni får överleva det. Om man då inte sköter sig, då kan man från domstolshåll välja att undanröja, heter det då, den villkorliga domen och istället utdöma annan påföljd, till exempel fängelse. Det här framgår 27.6. Oj, nu var jag på fel kapitel här. 27.6. Om den dömde inte iakttar vad som åligger honom eller henne enligt den villkorliga domen får rätten under förutsättning att en åklagare före prövotidens utgång väcker talan om det efter omständigheterna besluta att varning ska meddelas eller och så vidare, eller undanröja den villkorliga domen och bestämma en annan påföljd, då till exempel fängelse. Så villkorad dom på så sätt att sköter du dig så slipper du fängelse. Sköter du dig inte så riskerar du däremot att få det här omvandlat till ett fängelse. Alltså den villkorliga domen undanröjd och istället att man då får till exempel ett fängelsestraff. Här hade vi det där med samhällstjänst. Som jag sa innan här och så ska man ju utdöma en kombination av villkorlig dom och dagsböter. Om till exempel den dömde inte accepterar samhällstjänst. Vad är då förutsättningarna eller vad är då grejen med samhällstjänst? Jo, det är som jag sa att man jobbar med något oavlönat samhällsnyttigt arbete i lägst 40 högst 240 timmar. Det är det som kallas samhällstjänst. Det framgår 27.2a. Se om vi hade den. Villkorlig dom får om den tilltalade samtycke till det förenas med en föreskrift om samhällstjänst och så vidare och så vidare. Yes, här var min lilla fråga som jag tänkte att ni kan, oj nu kom det upp en banderoll där över, så, som jag tänkte att ni kan få pausa lite grann och fundera på. Är villkorlig dom ett bra val av påföljd vid relativt lindrig brottslighet? För det ska man ju säga att när vi pratar om val av påföljd och straffmätning här längre fram sen så kommer vi ju märka att det här är ju inte en påföljd som man väljer vid väldigt grov brottslighet. Det är inte så att man liksom mördar någon och så får man villkorlig dom. Utan här är vi relativt lindrig brottslighet men som ändå har ett straffvärde som kommer upp i nivåer där man kan utdöma fängelse. När ni funderar på och diskuterar det här med er själva eller med en kompis eller vem ni nu är med när ni tittar på det här. Försök att använda de där straffrättsideologierna som jag har kort presenterat. Eller som jag presenterar i den här lektionsserien också. Så har du inte tittat på det ännu så finns det i den här lektionsserien att titta på. Retributivismen och instrumentalism. Retributivismen som handlar om att man ska hämnas genom påföljden. Det vill säga att det är samhällets och brottsoffrets behov av att utkräva hämnd, vedergällning som ska motivera påföljden. Medan instrumentalismen som delas in i allmän prevention och individual prevention mer eller egentligen helt tar sin utgångspunkt i att straffet eller påföljdens funktion är att förebygga vidare brottslighet.
Och då kan man ju ställa alla de här straffrättsliga påföljderna i relation till de här straffrättsideologierna. Vad finns det för argument för och mot villkorlig dom utifrån ett retributivistiskt, alltså hämndperspektiv? Och vad finns det för argument för och mot villkorlig dom ur ett instrumentalistiskt perspektiv? Alltså för som ett verktyg för att förhindra fortsatt brottslighet. Det får ni jättegärna fundera på. Det var allt om villkorlig dom.